Hej vänner! Idag så vill jag komma med en hälsning och rikta min uppmärksamhet till ett speciellt folk som vi får vara med att betjäna. Som det bor miljontals utav här i Europa. Och det är folket romer. Nu är det faktiskt tredje vintersäsongen som vi i församlingen Livets Ord har fått förtroende utav Uppsala kommun att driva ett natthärbärge för tiggare och socialt utsatta EU-medborgare och tredjelandsmedborgare. Och vi har 40 bäddar där ute och vi har tagit emot män och kvinnor, familjer och kommer nu inom den här månaden att avsluta tredje vinternatthärbärge. Och vi har fått glädjen att få lära känna de här människorna och äta deras mat, skratta med dem, torka deras tårar, få höra deras berättelser och försöka peka på Jesu kärlek till dem, att han älskar dem, att han bryr sig om dem, att han har en framtid, att han har ett hopp för detta folket. Därför Gud älskar alla människor. Så att nu så är det ju deras dag den 8 april. Och då vill vi gärna uppmärksamma detta och gratulera och önska Guds rika välsignelse över det romska folket som är en stor grupp av dem som bor hos oss på natthärbärget. Så att vi vill fira med dem och bara lyfta upp det folket. Och om du ser tiggare här på Sveriges gator, så titta på dem, hälsa på dem och säg Gud välsigne dig. Och låt oss bara vara en välsignelse för alla folk, för alla människor. Och vara bedjande för dem vi har här runt omkring oss utav flyktingar, invandrare och också tiggare på våra gator. Jesu kärlek går ut till alla människor. Så Gud välsigne dig.